Tja, Micke heter jag, 22 år, är ambassadör för Proteinbolaget, men jag jobbar även som personlig tränare i Sats i Sollentuna. I det avsnittet ska vi gå igenom marklyft, lite grunder och även hur man kan utvecklas i just marklyft. Hur många av er värmer verkligen upp ordentligt när ni ska gå på ett böj eller på marklyft, speciellt på marklyft, för där jobbar du med så mycket muskler samtidigt. Och nu menar jag inte att ni går och kör 3-4 reps med stången eller med bänken, utan verkligen värmer upp. Nu snackar vi liksom om foam rolling, dynamisk stretch. När man snackar om dynamisk så snackar man liksom att man gör stretchen i rörlighet, det vill säga att inte håller ytterlag. Och länge du stretchar du innan till exempel knäböj eller marklyft, så får du ju väldigt mycket sämre explosivitet. Du vill ha kvar explosiviteten, men du vill fortfarande kunna ha en bra liksom stretch och få in blodet och muskeln. Vi ser dynamisk rörlighet, ser vi helt enkelt. Man börjar så här, skorna av, så vi verkligen får liksom fötterna på varje ibland. Kombinera, så känner vi klar i baksida lår. Ena benet. Inkludera armbågen. Jobbar upp, så du blåser upp bröstryggen. Tillbaka, så du flyttar upp. Benet så verkligen känner att det växer i baksida lår. Tillbaka, jobba på andra sidan. Lite ner. Pussar upp. Tillbaka. Kommer ner. Rullar in för att få in sätet också. Jag kan också nu böjningar för att verkligen få ännu. Sen bandar upp. Och rullar upp kota för kota. Sätt ner fanen i luften, andas in, andas ut, vagnar ut. Då får vi också en rörlighet i segmenten, alltså de mellan kotorna. Alltså många gör, eller man tror att de gör rätt, det ser faktiskt så här, ryggen är rak, liksom, bålen är spänd. Men det man inte tänker på är liksom, vart lägger vi egentligen tyngdpunkten? Många på gymmet eller många av mina kunder liksom, de frågar också såhär, varför får jag inte kontakt i basen och rumpa, som också är väldigt viktigt i liksom ett lyft. De har oftast på sig de här skorna, som är mer avsända för att gå framåt. Men marklyft ska vi lägga till den bakåt, det betyder att de motar vår effekt. Så av med skorna. Eller så funkar också att Converse, för de är helt platta. Det är väldigt vanligt också när folk kör marklyft, det är att de trycker in knäna. Här är det viktigt att vi trycker ut knäna. För då kommer vi kicka igång att säte också vill jobba, för vi vill jobba med sätet också. Så tar vi stången, trycker in armbågarna. Det vi gör då det är att koppla in lats. Nu ser jag ryggmuskeln. Trycker in där, spänner bålen. Blicken neråt, det är väldigt viktigt. Om vi blickar upp på, då kommer vi hamna här till slut. För din kropp kommer följa med vad din blick är. Så blicken neråt, inte uppåt vack, men också på väldigt mycket onödiga nackskador, nackspänning och sådär. Inte jätteskönt. Tycker det där, kommer upp, spänner bålen, trycker bak och lyfter upp. Spänn rumpan i topplaget. Trycker ner. Det som är vanligt här också är det, om du kollar här och kör utan stång, det är att många slutar här. Men den vill man också jobba, då kommer du även jobba in höftböjen. Så det är sjukt viktigt. Det som är viktigt också när man kommer upp lite högre vikter, när man kommer från den här basen, liksom, att liksom hur man ska stå och bara träna rörelsen. Men när man verkligen ska liksom ta den här teorin i praktiken, så är det sjukt viktigt kanske att ha någon som faktiskt filmar dig. För det kan vara sjukt svårt när man kommer upp på högre vikter och ser liksom, okej, men lägger jag verkligen tyngden bakåt när jag går ner, lägger tyngden framåt. Om man inte känner sin kropp jättebra, så kanske man inte vet liksom när fallerar jag i kåren, så att ryggen liksom krummas in.
Det vill vi inte, för där kan jag liksom lite ryggskott, diskbråck. Och jag vet att jag har diskunder som också kommer från diskbråck så här, med väldigt dåliga lyft liksom helt enkelt. Lite fun fact om just marklyft eller deadlift som det är på engelska. Det är att det har blivit framme som typ världens effektivaste övning. Du ser att den tränar nästan 98% av musklerna i ett endaste lyft. Det är riktigt effektivt och bra. Det här har vi liksom lite baskunskap om marklyft. Har ni frågor, funderingar så får ni gärna liksom skriva till mig på Instagram. Det är det som kommer stå ungefär här någonstans. Och lycka till med träningen.